Hallå allihopa, då kör vi lite 720p, 60 frames video här, live och dessutom. Allting görs genom Elgato-software, ingen sån... Vad fan var det? Standby-skylt. En sån jobbig grej som kommer upp, please wait eller vad det är. För att jag kör inte genom OBS utan jag kör direkt genom... Game Capture. Och jag kollade, det är typ 1,5 år sen när jag kollade upp de här grejerna, men okej, okay, så jag behöver lite headshots fortfarande med min ASM1, så jag fortsätter. Okej, okay, nu får vi ta mute also. Så jag fixade den här synk, det var liksom osynkat när jag spelade och sen oh, jäpplar, snacka om att siktet var helt off här. Jag bumpar upp sensen till 4 igår. Jag har kört på 3 för att... Men jag tycker att den är lite tajtare liksom. Lite tajtare sensitivt i... med 720p. Jag vet inte om det är en inbildning eller om placebo eller vad det är, men jag känner att jag har bättre. Det är i alla fall motiverande att köra med lite högre upplösning. Eller upplösning måste jag säga. Ett sensitivt. Ja, det verkar som att man är ganska ensam här. Men hallå! Ja, det där är ju typiskt här. Även om jag bara höjt sensitivitet med en så är det ju stor skillnad då mellan i de situationerna det är den här lilla pixeln skillnad. Oj, oj, oj. Inte mycket hjälp nu. Och de andra är inte jättebra heller, så det stör mig lite det här. Ligger bara där på farpointen. Hade man haft en teammate till typ så hade jag kunnat bara skjuta av dem där. För att det blir ju jobbigt när de är, när den tredje kommer. Sådär, ja. Kommer de uppifrån här? Där sitter de! Åh! Bra, du kan gå ut och slöja lite om de sitter på pointen. Jag movar till nästa redan. Om jag inte blir dödad i ryggen av en silencer. Så där håller jag det här. Behöver en bra hill här så vi kommer ikapp. För starten var horribel verkligen. Aj, vilket, aj, oh! Wallhack. Hjälpte verkligen inte dig i läget. Där är de då. Tar vi annan en. Där headshot, det är det jag vill ha. Och så spawnar de där. Ah, ja. Vi fick en medioker hill. Jag springer åt fel håll. Nu ser vi. Drar vi ner till sista här i rotationen. Sådär, ja. Och så försöker jag hålla mig här. Den här tycker jag är svår att hålla mig i liv på. Alltså. För att de kommer från alla möjliga håll. Och hoppas någon dör nu.
Det här wallhacken, det är därför man ska köra. Det är därför jag bara kör med sån low profile hela tiden. För att ni, som ni ser där när man det är så fruktansvärt overpowered med UAV eftersom de stackar i det här spelet. Så tar vi och chillar så kommer de här. Ja, gött en sentry. Jag håller det här hörnet. Tar vi och jag håller mig här. Oh, nice! Nej! What? Vad händer med våran stora gubbe då? Tar vi och tar upp en till ASM. Hopp, det var en teammate där, ja. Oh, jag fick en dubbel där. Nice. Det var ju rent tur. Jag siktade ju bara på en av dem. Men springer man in i varandra så på det sättet. Ja, då får man skylla sig själv. Säger vi. Låtsas vi. Wow. Ja, men tack. Sådana grejer är... Jag menar, jag borde ju kniva där. Det är... Som ni vet så är jag ju sämst i färden på knivar. När jag väl lyckas trycka på knappen, då brukar jag missa själva, om man säger. Missa med målet. Oh. Kolla här, vet du! Nej, där är han. Brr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 r
Jag visste inte att han aimar down så. Tror han. Ja, det är en väldigt övertygande ledning just nu. Oh shit. Equipment disabled också. Men det är många headshots att ligga på. Ja, det här är ganska typiskt för Hardpoint Pub alltså. Att de... Jag vet inte om man kan kalla dem bra spelare, men... missar jag. Där var det var för många targets för att jag skulle få en hitmarker där. Så vi sticker in i... Nej, det ska, alltså det här, den här grejen att folk inte springer allt vad de kan mot hillen är så fintig ibland för mig. Det här är headshot, nice. Ja! Nej! Så blev jag så excited för jag fick in en... Okej, min teammate har den. Bra. Springer jag ut och slöja lite här när det är Warbirds och skit uppe. Kan inte hålla på och... Ja, ja. Det här var en live session, en live match i 60 frames, kallar vi den.
Så får jag hoppas att det här funkar med synkad mick och allt. Ha det så gött. Hej då.